Fullmäktigemötet öppnat. Valtuuston kokous alkaa. Vi börjar med paragraf 11, laglighet och beslutförhet, pykälä 11, laillisuus ja päätösvaltaisuus. Namnesluutta. Esko Antikainen. Joo. Karu Lansku. Nuno. Riita Drugge har anmält förhinder. Christian Hink. Ja. Henry Engblom har anmält förhinder. Yngve Engblom. På plats. Helena Fabricius. Ja. Ingmar Kornen. Jo. Rune Friman har anmält förhinder. Niklas Tuse. På plats. Mariana Hoikkala. Kyllä. Eija Lam har anmält förhinder. Sami Lappulainen. Kyllä. Anders Laurén. Ja. Fredrik Laurén har anmält förhinder. Jorma Leppänen. Kyllä. Wilhelm Liljeqvist. På plats. Christian Lindros. Ja. Veijo Lykke. Kyllä. Jenna Muberi. Jo. Martti Murto. Jo. Mikael Oksanen. På plats. Johanna Sjöberg. Ja. Johan Sundqvist. Jo. Bo Vilander. Jo. Daniel Wilson. Ja. Inga Vreta. Ja. Så har vi ersättare Kim Wendelin. Ja. Cecilia Fredriksson. Ja. Hanna Backman. Mm. Henna Jäntti. Ja. Gunilla Alvan. Ja. 26 närvarande. Så, mötet är lagligt och beslutfört. På fåsanläggningen med färsk. Paragraf 12. Val av protokollsjusterare. Pykälä 12. Pöytäkirjan tarkastajien valinta. Förslaget är Christian Eko, Yngve Engblom. Den här planen har man förberett en längre tid nu, och jag skulle be att Eva Manelius, som känner äldreomsorgen, kommer fram och presentera den. Tack ordförande. Ja. Den här planen och det här, den här korta presentationen är densamma som vi hade då i nämnden den 18/12 och på styrelsens möte i februari. Jag ska börja med att berätta om varför vi behöver den här planen. Det är äldreomsorgslagen, alltså lag nummer 980 genom 2012, som stadgar då att varje kommun måste ha en plan för att stödja den äldre befolkningen. Och det var till och med från och med den 1/1/2014 som vi borde ha haft den. Vår plan blev inte klar då, utan den blev i december. Och det här, det är kommunfullmäktige som ska godkänna den. Och för varje fullmäktige period, alltså per 4 år, så ska det då uppdateras eller göras en ny plan för den äldre befolkningen. Och man säger också där i lagen att det ska finnas tillräckliga resurser för att förverkliga planen. Det är de tre punkterna som är liksom. Plus det här då, vad planen ska innehålla. Man ska bedöma den äldre befolkningens välbefinnande. Välbefinnande är ju ett ganska så här flummigt ord. Men det där, så står det i lagen. Man ska fastställa målen. Och man ska fastställa åtgärderna för hur målen nås. Man ska också fastställa ansvarsfördelningen mellan de olika verksamheterna. Och så ska man också fastställa hur samarbete mellan olika
verksamheten mellan olika företag och organisationer ska skötas. Vad är sen då välbefinnande för den äldre befolkningen? Jag nämnde här att det är ett ganska flummigt begrepp och det är det, men här har vi då tagit fasta på professor Kaisu Pitkälä som har 2008 då skrivit lite om det här med välbefinnande, hyvinvointi. Då har hon där i mitten då livskvalitet och välbefinnande, elämän, laatu ja hyvinvointi. Och sen fem olika delar som man då kan säga att det här välbefinnande och livskvalitet består av. En viktig del är hälsa. En annan viktig del är kontakten till närstående. Och det här emotionella välbefinnande som har då med känslorna att göra. Det materiella välbefinnande, man har tillräcklig inkomst till exempel. Och sen det produktiva välbefinnande som då består av de här betydelsefulla rollerna. Och hon tar fasta också på ensamhet, att en stor del av de äldre lider av ensamhet. Av 75 år fyllda personer så lider 39% av ensamhet. Och ensamhet leder då till ett försämrat hälsotillstånd och en försämrad funktionsförmåga. Samt ett försämrat minne. Man kan se här i den här bilden då liksom hur det går neråt hela tiden om den här ensamheten får liksom fotfäste i en människas liv. Och sista punkten där är då anstaltsvård. Våra mål i den här planen för de äldre, så är då samlade här andelen närstående vård för 75 år fyllda ska ökas, möjligheter till familjevård ska finnas, utredas och starta i liten skala, vården i hemmet ska utvecklas, där finns några underpunkter. Anhörigsamtal tillsammans med klienten och klientens anhöriga då. Möjlighet till nattvård inom vård i hemmet. Rehabiliteringen i hemmet prioriteras högt. Och fysioterapitjänsterna inom vård i hemmet så prioriteras högt. Alltså det att vi får utredningar, att vi får kartläggningar, vilka hjälpmedel som den äldre behöver och som underlättar vården i hemmet. Och insatser görs för att vardagen ska kännas meningsfull för de äldre på boendeenheter och på institution. Här är de nationella målen. Nu syns det kanske lite dåligt, men ni har det i den här samma bilden. En liten bild det här då. Nationella målen för 2017 för invånarantalet som har fyllt 75 år så är då att 91-92% ska bo hemma. Och av dem så ska 13-14% få regelbunden hemvård. 6-7% omfattas av närstående vård. Lika många procent, 6-7%, ska bo på effektiverat serviceboende och endast 2-3% på anstaltsvård. Som vi förut kallar åldringshem. Vi har ju bara åldringshemsplatser på Hannahemmen.
Så när det är då omräknat till våra siffror, så på Kinitoön fanns det då enligt prognosen som var tillgänglig då 2014, så skulle det finnas 972 personer som har fyllt 75 år nu. Och det betyder att vi har nu då, enligt de siffror som vi har tillgång till 2014, 90,5% som bor hemma. Så där är vi mycket nära målsättningen för 2017. 136 som fick då regelbunden hemvård. Det var 14%. Men där på närstående vård så var det där siffrorna för 2014 1,5%. Men målsättningen för 2017 är en kraftig ökning då till 44 stycken. Vilket betyder 4,5%. Effektiverat serviceboende så nådde vi nästan, eller vi nådde målen nog. Men här är det då räknat med att 18 platser på Hannahemmet ändras till effektiverat boende från anstaltsvård. Det verkliga antalet blev 13, därför att det var 5 stycken som motsatt sig då förändringen från anstaltsvård till effektiverat boende. Så de är kvar på anstaltsvård tills platsen frigörs. Och det betyder också att den där sista punkten där 2-3%, 28 plus 3 platser, så det stämmer inte riktigt, utan det är då 33 plus 3 platser nu då. Sen finns det också en lite mörkare lila där, prognosen för 2020 och Kinitoens siffror för 2020. Planen sträcker sig bara till 17, men för jämförelsens skull så finns där en lite längre sikt. Och då är det meningen att med de här målen som vi har satt upp år för år, så skulle vi nå redan då 2017 de här nationella målen också på Kinitoön. Och här är då åtgärderna. Här ser man då närstående vården, hur det är tänkt att den ska öka. I år då 44. Och då vill jag ännu en gång poängtera att det är 75 år fyllda. Att den här planen, den gäller ju specifikt äldreomsorgen. Det måste man komma ihåg, att det är enligt äldreomsorgslagen som vi ska ha den här planen, och det här är äldreomsorg. Det finns ju också yngre personer som finns inom ramen för stöd för närstående vård. Och 2016 så skulle det vara då 54 och 2017 60 personer. Hannahemmet då, så är det tänkt att det ännu i år skulle kunna förverkligas, att det är de här 18 platserna som är då. Det får vi se hur det går, för att det är någonting som inte vi kan styra på det sättet, utan men varje gång det frigörs en plats i ett enpersoners rum, så ändras den i praktiken då till effektiverat boende. Vård i hemme, nattvård, det är meningen att det ska starta i december i år. Och det här är riktigt en uppskattning, att hur många klienter det kan tänkas som ska omfattas av den. Det är omöjligt egentligen att säga hur många det blir. Men vi har besökt Kyrkslätt, och förmännen för vård i hemmet har också besökt Ekenäs. Och Kyrkslätt då, så hade de i höstas då 5 klienter inom nattvården. Så att fast det är en så mycket större ort, så har inte de heller så stora antal som omfattas av den.
Servicesedlar är där. Mycket blygsamt, men i alla fall ett litet försök. Att man skulle kunna bevilja servicesedlar för vård i hemmet. Familjevård för äldre. Där är Sankt Karins en föregångare. En del var då så att man skulle köpa en plats där eller eventuellt starta i egen regi om det skulle finnas någon intresserad här på orten som skulle vara villig att ta en äldre person och bo hos sig och få då en ersättning. Serviceboende Fridhem skulle ändra till effektiverat boende 2017, för då behöver vi mera platser. Och där är också servicesedlar för effektiverat boende, 2 stycken. Och det hänger ihop med den här sista raden där, att serviceboende Almahemmet genomgår sprinkling och renovering. Och där finns det då 32 platser idag, och så som det är tänkt att de ska inkvarteras i på bäddavdelningens utrymmen i Dalsbruk, så kommer vi nog inte att få in 32 platser. Det måste passa med könen sen då, när det är 4 personers rum och så här. Så vi får nog vara beredda på att det blir något köpplatser säkert under det året som det genomförs. Säga att det var alla mina de här, ja. Men om ni har frågor så får ni gärna fråga. Jag kan ta frågor först till Eva och sen får hon sätta sig och vi tar diskussion efter det. Motta, varsågod. Jag kan fråga den där, hur har man det här demensboende och hur kan man formulera och precisera för det här, är det för fall till fall projekt? Eller någon sorts demensvård? Ja, inte specifikt i den här planen, men vi har ju demensplatser. Vi har 12 stycken på Almahemmet, vi har 12 platser på Hannahemmet och så har vi 8 platser på Silverbacken som är ämnade för demensvård. Och då är det i synnerhet på Hannahemmet och på Almahemmet så är det för uppegående dementa, sådana som annars är oroliga och går mycket in i andras rum och så här. Och det betyder sen då också att den här ytterdörrarna är låsta och mellandörrarna är också låsta så att man inte kan irra sig omkring i huset. Men så här på rak arm skulle jag säga att cirka 85-90% av våra klienter, patienter som bor på våra hem lider av någon form av demens. Att man har en demenssjukdom så betyder inte automatiskt att man behöver en plats på en demensavdelning. Man kan vara så långt gången i sin demens att man är helt sängliggande till exempel. Eller så kan man vara så på det sättet dement att man liksom inte är rymningsbenägen och så här väldigt fysiskt aktiv, utan går bra att vara på en allmän avdelning, vanlig avdelning. Avelan. Det här livsserviceboende, nu kom ju 10 platser bort i den här planen. Är det inte behov av det? Du pratar just om ensamhet och sånt, men inför det tunga boende då? Ja. Lättserviceboende är en vårdform som Åbo till exempel har ingen plats för lättserviceboende. De köper inte heller någon plats. Men vi har ju planen att vi ska ha ett gruppboende i Dalsbro efter det här då, när sprinkling och renovering är genomförd på Almahemmet. Så där är det ju planerat 5 platser. Och sen vet jag att det finns i Solkulla också en lokal som är planerad för gruppboende. En 3 personers lokal. På det sättet skulle vi ha
möjlighet att ordna för åtta personer. Men familjevård är nog också en sån här ersättande form eller en form som ligger mycket nära den här familjevården men, eller rätta serviceboende men skapar ännu större trygghet då när det finns nattpersonal. Ja, tack för det. Fanns det andra frågor? Eller kan Eva gå och sätta sig? Okej, tack. Tack för presentationen. Så. Så. Ja, så fortsätter vi med diskussion. Keskustelu. Först har Erika Strandberg någonting att informera om. Ja, jag vill informera om en rättelse i den här planen. I er text som ni har utdelat här i listan så står det att omsorgsnämnden godkände efter diskussion enligt ordförandeslaget tillägg under punkt 2.2 i planen. Och tillägg eller Kinnesöns kommun arbetar aktivt med att stödja den äldre befolkningen i kommunen i Kärgårdsten. Eli tässä listassa lukee, että peruspalvelulautakunta hyväksyy yksimielisesti puheenjohtajan lisäyksen kohtainen 2.2. Kemiönsaarikunta tekee aktiivisesti työtä kunnan saarisosan ikääntyvän väestön tukemiseksi. Den här meningen är borta i den bilaga som ni har och vi rättar den ut i protokollet så att den kommer med. Se ei ole mukaan tässä liitteessä. Mutta oikeastaan nyt. Se on just se, mitä lautakunnassa lisättiin. Pikko Pinskolainen. Ai jaa. Direktörkinä. Ei bara den samma meningen som togs med i nämnden. Se kommer här under punkt. Sedan diskussioner. Niklas Gusset kanske får dem som kända sådana. Tack ordförande. Och tack Eva, det var en rätt så grundlig presentation som vi fick av Eva i det här ärendet. Och grundligt har det behandlats och länge har vi stöpt den också. Alltså det är en plan som vi borde redan ha haft under hela fjolåret i vår kommun. Så vi är liksom ofelbelite för sent ute. Men nu har vi den här i vår hand och det är en bra plan. Jag tror det är ingen som har läst den och hittat det större fel i det. Tvärtemot så har den behandlats till exempel av äldrerådet och där har man gått noggrant igenom den och konstaterat att den definitivt uppfyller sin funktion som en plan för att stödja den äldre befolkningen på Kimitön. Jag skulle vilja lyfta fram att i samband med den här omsorgens fastighetsplan, när den behandlades här i fullmäktige så lyfter sig fram kritik om att man i omsorgens fastighetsplan och är tvungen att läsa vad för service vi erbjuder i vilka fastigheter och på vilket sätt vi erbjuder. Och nu har vi ett komplement här till den. Här står det nu precis vad vi erbjuder för service och vilka enheter vi har i kommunen. Så den är helt enkelt bra. Några små fevar var just det här. Sen vet jag inte. Jag sa det något Esko här tidigare när vi träffades att nu får jag väl ge mig bara att den så kallade sociala hälsovårdsreformen kommer inte att träda i kraft den första 2017 som vi har att den står här nu på den här. Men inte vet om vi ska ändra den första i andra 2017 heller för det kanske inte hinner riktigt det heller. Men en sak som är säker och det är att den kommer. Så jag föreslår att vi ska ta bort den raden här i den här och hoppas ni kan hålla med mig alltså om ni tar fram sidan 3. Så står det i andra stycket, planen måste läsas med beaktande av att staten planerar omorganisera hela social- och hälsovården. Då skulle vi kunna lägga en punkt där och stryka det som följer den så kallade social- och hälsoreformen från och med första 2017. Esko gjorde hemma redan han, så då blev det ganska bra. Sen vill jag ändå påpeka om att vi var ju sen enhällig, vi var inte, men styrelsen var enhällig också när de behandlade den här planen så jag hoppas att vi inte kommer att ha diskussion och desto större förändringar i en sån här plan mer i det här skedet. Tack. Så har vi Anskog. Ordförande, fullmäktige och övriga.
Jag är inte lika övertygad om att planen är bra som ordföranden i nämnden, men det finns mycket bra i den här planen. Hela de här första sidorna med definition av välbefinnande och så vidare. Och det här är nog, och jag är också förstås helt överens om att vi säkert kan enhälligt sen stryka dem där, den där andra raden där på sidan, fjärde raden på sidan tredje. Men det var några saker som jag gärna skulle vilja. Jag tycker den är lite märklig, den här på sidan 5. Så först kommer det här med om att det egna hemmet, det tredje stycket, slutet på det. Bristfälliga boendeförhållanden. Det egna hemmet har kanske inte nödvändiga bekvämligheter. Och det här med att det kanske saknas ekonomiska förutsättningar för ombyggnad och reparation. Det har vi ju haft en motion om. Och den har blivit godkänd att kommunen ska aktivt informera om de här möjligheterna. Och sen har vi då det här, även den sociala ändamålsenligheten kan innehålla risker för den äldre. Exempelvis genom vuxna barn med missbrukarproblem som bor med föräldrar. Det här tycker jag att en sån här negativ mening som jag bara skulle ha förankrat i tjänstemännen, att man måste hålla uppsikt över det här. Men jag blev nu övertygad om att det här är en så pass viktig sak så att den bör stå här. Men däremot så skulle jag gärna flytta den där meningen däremellan. Den äldres självbestämmande rätt bör beaktas och respekteras så att den skulle komma sist i stycket. Så jag föreslår bara en liten omdisponering. Att den näst sista meningen flyttas sist. Hinder för hemmaboende kommer efter varann och sen kommer det här med respekt för självbestämmande. Sedan fick vi redan svar om demensvården. Och då kommer vi till det här med åtgärderna på sidan 11. Allra helst så ska jag stryka hela filmen. Att åtgärderna genomförs sen efter behov. Men det som jag framförallt vill det där framhålla är det här med att vi kommer att få, det är ju trots att befolkningen minskar i den här kommunen, så ökar antalet åldringar. Och jag tror att den här planen är lite överoptimistisk vad det gäller det här hemmaboendet. Och att vi alltså behöver de institutionsplatser som vi idag har på Hannahemmet. Och dessutom tror jag inte att 3 intervallplatser räcker om vi fördubblar antalet närstående vårdare. Intervallplatserna behövs ju för att de närstående ska kunna placera den de vårdar under en 3 dagar eller ibland kanske en hel vecka på en anstalt. Och om vi tar bort, enligt planen, 3 platser från Hannahemmet och sen kanske ytterligare behöver ta bort 3 platser, så tror jag att våra det här anstaltsvårdsplatser blir för få. Så därför så föreslår jag att den här texten Hannahemmet 3 platser ändras, att den meningen stryks.
det på sidan 11? På sidan 11, ja. Och sedan de här servicesedlarna, att de nu finns på två ställen här, men och de där antalen, alltså jag tycker som sagt var att hela den här är lite väl flummig, men jag föreslår ingenting annat än att vi stryker de här överföringen av intervallklasser till Hanna-hemmet. Och sedan har jag faktiskt bara ett förslag till som jag hoppas att kan omfattas enhälligt, nämligen på sid 13. Punkten samarbete. Exempel på föreningar med verksamhet speciellt riktat till äldre. Där saknas, trots att den här har behandlats av äldrerådet, som har en majoritet av sina medlemmar valda av pensionärsföreningarna, så var det ingen som märkte att de själva saknades här. Det vill säga att jag skulle vilja som första punkt, som exempel på föreningar med verksamhet, skulle inskrivas pensionärsföreningarna. Och det är ett förslag som jag hoppas kan omfattas enhet. Tack. Så har vi Mikael Oksanen. Ja, ordförande. Bara stöda Niklas Lysets försvar. Sen är bara en fråga. Bakom så många ändringsförslag så finns det någon möjlighet att vi kan behandla dem en och en. Och om vi kan understöd för dem. Ja, jag tror det. För det är lite från olika stycken. Man kan inte sätta dem mot varandra. Så blir det nu. Murto. Ordförande, bästa fullmäktige, om man ser på den här planen så är den ju väl och den är bra gjord, kan man ju säga något annat. Den justeras ju varje fullmäktigeperiod och det är säkert bra, för det kommer många sådana grejer som inte vi liksom, kanske bemästrar idag riktigt och vet exakt. Men det som jag tänker liksom, som jag också under min långa tjänstemannakarriär vet, att hemmaboende, det bör nog mera liksom att vi tar också vi alla ute i samhället tar ett större ansvar. Det här är ju vilka rättigheter man har, men kanske samhälle borde man alla mot nära och anhöriga ha ett större ansvar också. Det gamla agrarsamhället så var ju så att man blev på sytning kvar på gårdarna och så hade man vissa rättigheter till bo kvar där och då skötte man om sina åldringar på ett annat sätt, men nu har det blivit mera så här. Men här skulle jag säga att det blir mer en anstaltvård och det har blivit mera maskinellt på sätt och vis det här. Jag tycker att vi borde mera börja ta ansvar för också. För det är många sådana mindre åtgärder som kan göra att människor inte behöver in på anstalt och kanske också mindre då det här att äldre omsorgsvård av hemvårdare dyrligt om också lite nära anhöriga kan i ett tidigt skede hjälpa. Det var här i veckan så var det en pensionär som hade läst de här planerna och han sa åt mig att vi är ju den här perioden efter kriget som vi är vana att vi kör. Precis som det har varit, klarar man sig hemma så är man på någon anstalt och det, men där igen tog barnen och sa han i det där och gjorde att vi kan gå över till bastu, till gårdsplan och så vidare, vi måste rulla det in. Och alla sådana här åtgärder så gjordes det och ofta blir ju männena dör tidigare och det går en ensam kvinna kvar och man kan bo många år kvar om man gör de här åtgärderna i tid. Och vi har ju gjort i den här motionen det. Och det här är viktigt att vi ska börja, för den här planen är nog bra den, men man måste också ännu se längre fram. Om vi såg 2020 att vi har 1045 sådana här då över 75 plus, men 2025 så ska vi ha 1280 enligt statistikcentralen, 2030, 1426, 2040, 1546, vilket innebär en ökning av den äldsta befolkningsdelen med 50%. Och Kimitons befolkning redan idag
65 plus så överstiger kraftigt landets medeltal. Statistikcentral 2013, Kimitöön 28,3%, hela landet hade 18,8%. Vilket ger en klar indikation om att också bland befolkningsdelen 65-75 föreligger större behov än vad riksmedeltalet anger. Så jag tycker att det är kanske en realistisk planering att enbart ange statens rekommendationer som mål. Och det samtidigt är fråga om åldringarna finns utspridda i ett utbrett landskap av glesbygd och skärgård med stora avstånd. Där är ju det som vi kommer in, och där är det kanske bra också att kommunens planering har börjat lite förteta bebyggelsen på sikt. För nu har vi liksom nya tekniska krav, vi har bredband och vi har alla de här fiber och vi vet att man får inte i alla glesbygdsbyar. Så att vi har gjort många misstag också i Dragsfjärd som alla andra, till exempel ett kommunalhem, om man ska bygga det idag så man säkert aldrig bygga det långt från hälsocentralen och långt från ett samhälle, för att det är ofta gamla som besöker gamla och det bussarna inte på det viset idag mer att de löper, utan då blir man liksom, man förpassar liksom på sätt och vis för åldringarna utanför tätorterna, så vi vet inga hemme på innofälterna och på jämbel, och det där är inte något vidare i dagens läge, för att nu är det ju till allas nytta att man bor hemma och att man bor i sådana ställen att man får besök. Så jag tycker att den här planen är bra, men vi måste nog också ha oss inställda på det att den kommer säkert att behöva mera resurser. Mera pengar behöver vi satsa på det här, det är säkert det också. Och jag tror att det finns någon anledning att huka sig inför yttre hotbilder och några skrämmande visioner om försämrad ekonomi eller sotelagstiftningar som man predikar om och som nu kommer i någon form, i alla fall det vet vi. I stora nedskärningar, utan vi har möjlighet att planera god kvalitet i vården, och om vi gör det själv så knappast det någon annan så gör det, så tycker jag att det var bra i den här planen. Tack. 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 Ordförande, bästa fullmäktige ledamöter och övriga. Det här fullmäktige Anskog var här och föreslog att det här, eller hon talar, ja, no, jag tar det i den ordning, jag börjar på sidan 14, 11. När hon talar om att närstående placerar. Sen är det riktigt med verkligheten överensstämmande. Det är nog, enligt min personliga uppfattning så är det nog, ja, min personliga erfarenhet, så är det nog hemvården som placerar. Och inte avvården. Men de tycker att det behövs. Det är inte de närstående som får ta beslut. Eller som särdeles med finns påverkan. Det. Sen tillbaka till sidan 5. Där talar fullmäktige Anskog om att den här meningen, den självbestämmande rätt bör beaktas och respekteras. Så föreslår hon att den ska flyttas sist. Jag är inte riktigt av samma åsikt, därför att det som man har sist så brukar vara det som är minst viktigt. Jag tycker att den här självbestämmande rätten, så den är nog ganska lågt prioriterad nu ren när den är näst sist. Den borde egentligen flyttas lite tidigare, men jag tänker inte göra något förslag om det. Jag motsätter mig nog lite när den ska flyttas sist. Det är liksom på något sätt att nedvärdera det här med de äldre självbestämmande rätt att flytta det sist. Okay. Tack för. Det är säkert finns sådana förslag här nu som har kommit. Alltså nu är det ju så att regeln är ju det att när man lämnar in ett förslag så ska man faktiskt skriva, ha det nedskrivet och lämna upp det. Nu har det nog inte skett på det sättet. Men jag hoppas att ni i fortsättningen kommer ihåg det här. Att förslagen ska lämnas in i ett förslag.
Det är en sak som jag skulle vilja fråga. Det var ett ändringsförslag som kom från Carola Anskog som var på sidan 11. Och det handlar om att man skulle stryka en mening där, alltså där det står tre platser anstaltsvård ändrar till intervallvård. Jag skulle vilja att Eva Manelius skulle säga vad det här innebär. Vad skulle det innebära om man börjar stryka den här meningen? Kommer du upp hit? Ja. De kan göra det ändå. Det här önskemålet att intervallvården ska komma tillbaka åtminstone i någon utsträckning till åldringshemmen, till våra boenden, så kommer riktigt från anhöriga själv. Nu har vi då 3 år kanske varit utan intervallvårdsplatser på våra åldringshem. Och det är många, och den enda intervallvård som har funnits så har varit då på vetavdelningen i Dalsbro i Bogustad. Och sådana som just på grund av närstående vård till exempel behöver, att den anhöriga behöver få vila, så tycker att det inte är så trevligt att man inte då får gå i sina egna kläder till exempel på vetavdelningen, utan man ska kläs av och gå i de här mjukisdräkterna och pyjamas har de sagt, men det vet jag ju att inte det är pyjamas man går i, men det upplevs som så när det är inte ens egna kläder, och det är praktiskt inte möjligt på bäddavdelningen att gå i sina egna kläder, för det blir de här hygienaspekterna och det här brukar skickas bort och så här. Så det önskemålet har kommit riktigt från anhöriga. Att Hanna hemme skulle vara lämplig. Ja, eller Alma hemme, men nu är det då Hanna hemme som precis finns på förslag här. Precis, så ni har funderat på saken. Ja. Tänkt igenom det. Bra. Diskussionen avslutas. Vi har några förslag som har kommit upp. Och av dem, det är Niklas Gusset som kommer med det första förslaget på sid 3. Det var att man stryker den här sista orden. Eller vad det var det? Det är så kallad så här. Det var olika. Ja. Meningen skulle... Den skulle bli, planen måste läsas med beaktande av att staten planerar om att organisera hela social- och hälsovården. Punkt där. Att nu finns det, staten har nog planer fortsättningsvis, vågar jag påstå, att planera. Men man tar bort det där den så kallade så här reformen och tar till det. Ja. Kusepin ehdotus, että sivulla 3 niin lause kuuluisi suunnitelmaa tarkasteltaessa, kun ottaa huomioon, että valtio suunnittelee sosiaali- ja terveydenhuollon kokonaisuudistusta ja piste. Kan vi enhälligt godkänna det här? Godkännes hyväksy. Sen hade Carola Anskog ett antal förslag. Vi har de facto inte fått något understöd. Så att det är på det sättet... Det var gruppens förslag. Det förfaller förslagen, alltså det Carola Anskog har föreslagit och det har inte fått understöd. Jag hade gruppens stöd för det mogna. Men nu är det har inte framförts på det sättet, och diskussionen är avslutad. Men kan inte själv understöda det då? Att pensionärsföreningarna skulle vara samarbetspartner? Nu är det så att det har inte fått något understöd, därför förfaller förslaget. Och det är några andra förslag som inte, och därför godkänner vi nog planen till socialstyrelsens förslag med den här till... ändringsförslaget som kommer av huset utkändes ju där.
Paragraf 14 var det till. Godkännande av fusion, Kiinteistö Oy Berglund. Paragraf 14, sulautumisen hyväksyminen, Kiinteistö Oy Berglund. Suun keskustelu. Vi beslutar enligt med styrelsens förslag. Då har vi paragraf 15. Borgensförbindelse fastighets-AB Kinitobacken, pykälä 15. Takaussitoumus fastighets-AB Kinitobacken kiinteistö Oy. Suun keskustelu. Diskussionen avslutas. Vi beslutar i enhet med kommunstyrelsens förslag. Paragraf 15 är slutbehandlad. Kommer vi till paragraf 16. Eventuella brådskande ärenden, pykälä 16. Mahdolliset kiireelliset asiat. Era händer. Vi börjar med Urme. Ordförande, bästa fullmäktige medlemmar, övriga. Jag ska ta det väldigt kort. I Myösaaren kunnan valtuusto. Allekirjoittaneet valtuutetut ehdottavat, että Vreetan tielle Paarus-Aater-polun liittymän kohdalla rakennettaisiin samanlainen korotettu hidastin, kun on taannoin rakennettu myös Valkuostotien ja Mestarintien risteyksen kohdalla Vreetan tielle. Jorma Leppänen, Ilmapuoli. Se on svenska. Undertecknade fullmäktige ledamöter föreslår att man på Vreetavägen, där Paarus-Aater-stigen ansluter sig, skulle bygga en likadan upphöjd av hidastin. Ja, fartinde. Som man nyligen, för en tid sedan, byggde också där som fullmäktigevägen och mästarvägen korsar Vreetavägen. Jorma Leppänen och Ingmar Fuhr. Tack så mycket. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Minulla on käsissäni aloite nimeltään Tolppatalkoot. Teksti kuuluu. Jo pidemmän aikaa on huomiota kiinnittänyt ympäri saaren esiintyvä epämääräisyys liikennemerkkien ja tolppien kunnossa tai niiden asennossa. Tämä antaa maisemalle erittäin huolimattoman maineen tai ilmeen oikeastaan. Esitämme, että siltä osin kun merkit ja tolpat ovat kunnan vastuulla, tähän kiinnitettäisiin enemmän huomiota. Tarvittavia korjaustoimia voisi suorittaa muun työn ohessa liikuttaessa ympäri saaren. Esitämme myös, että kunta lähettää liikennevirastoon pyynnön heidän vastuualueellaan olevien merkkien ja tolppien tilanteen tarkistamiseksi. Allekirjoittajana Veijo-Rikko Friisanberg, Vapaa yhteistoiminta ja muita valtuutettuja. Ja nyt haluan reeta till trafikmärken och stolpar och att påpeka för trafikmyndigheterna att de har deras ansvar att se till att det blir gjort. Tack
det blir mer ordning och det är snyggare. Den här och sen också, den är undertecknad av flera namn och den sänds också först i kommunstyrelsen. Och det var inga övriga brådskande ärenden. Så paragraf 16 är slutbehandlad. Jag förklarar fullmäktigemötet avslutat. Kunnan valgåsland. Kokos och färdor.